Vi ska alldeles strax över till Kulturhuset där Publicistklubben ikväll hållit debatt. Vår reporter Jens Lestrad har varit med under debatten och han har lämnat följande rapport. Ja, vi står här på Publicistklubbens debatt på Kulturhuset i Stockholm. Och debatten har nyligen avslutats. Det var ett hett mellan Janne Josefsson, journalist från SVT, och Åsa Lindeborg, kulturchef på Aftonbladet. Med mig här har jag Janne Josefsson direkt. Janne Josefsson, debatten har nyligen avslutat. Vad kan du säga om kvällens debatt? Jag tycker det var bra att de anordnade den, även om jag tycker det är väldigt märkligt, väldigt bizarr debatt att anordna om, som handlar om, ska vi våga vägra ta debatten? Jag tycker det är att journalistkåren börjar prata i de termerna att inte vi ska ha debatt. Vi ska slå vakt om debatten och yttrandefriheten. Och jag tyckte Åsa Lindeborg och Ali Esbati, de var väl lite grann på reträtt här, att de tyckte att det ändå var bra med debatt, även om hon ville inte att vissa artiklar ska tryckas och vissa åsikter inte ska fram och så. Men jag tycker det är viktigt att vi tar debatten även mot åsikter som vi inte själva gillar. Annars sitter vi i kotterier och bara dunkar varandra i ryggen, och det är farlig media. Ja, du tog upp det flera gånger att du tyckte att det var en konstig debatt att föra en debatt om debatten. Varför är det viktigt att man för debatt om det här? Alltså, vi ska vara glada så länge vi kan föra en fri och öppen debatt i det här landet. Det är ju underbart, och jag vill hålla den vid liv så länge vi får göra det. Tids nog kanske vi inte får ha debatt, va? Jag menar, folk i allmänhet tycker att journalister är ungefär som begagnade bilförsäljare, bankdirektörer. Vi ligger väldigt lågt, och föraktet mot journalistkåren växer, och vi får vara försiktiga att slå vakt om rätten till yttrandefrihet och rätten till debatt. Vad gör du för att slå vakt om yttrandefriheten och rätten till debatt? Förlåt? Vad gör du för att slå vakt om yttrandefriheten och rätten till debatt? Jag tar upp sådana grejer som kanske inte debatteras av andra, va? Som det här som hade uppe om barnfattigdomen eller sånt här, och ställa kritiska frågor till de som utger sig för att vara goda. Det är bland det första man ska lära sig som journalist, att de som utger sig för att vara goda på den goda sidan kanske inte är det. Vi ska granska det. Och det var det jag gjorde, och då blev det väldigt mycket det står hej, och jag blev kritiserad för att sparka neråt och allting. Men det får de göra då. Och rätta till ganska rejält, men det är Åsa Lindeborg, kulturchef på Aftonbladet. Varför skiljer ni åsikterna så åt? Nej, men både Ali Esbati och Åsa Lindeborg, det är gamla marxist-leninister, och de har väl inte stått och tyckt att det var så viktigt med yttrandefrihet och valfrihet och demokrati. Så det är ju ett förakt för demokratin, folkförakt som de har haft de ideologierna tidigare, och nu poppar de upp i den här formen istället. Åsa Lindeborg berättade en gång att hon har blivit hotad till livet, att hon har skyddsglas i sitt fönster och att hon är rädd, och att hon berättar att det är oerhört läskiga tider i pipeline som väntar oss. Förstår du henne att hon inte vågar ta en debatt med de här människorna? Nej, men det kan väl, jag menar, det är väl många journalister som hotar i det här landet. Det är väl klart att, men vi kan väl inte säga att vi ska inte ta debatt, vi ska inte tillåta vissa åsikter och det skälet. Absolut inte. Men det är de som hotar folk till liv och lem, de kan man ju inte sitta och diskutera med. Självklart inte. Du har själv inte... Det är ju våld man använder då, alltså hot. Det var ju det som filmen Boys och sånt där som vi tog upp. Det ställde vi ju snarare frågan, lierar man sig inte med sådana grupper? Det kan man ju inte göra. Du har själv intervjuat och gjort många reportage om känsliga ämnen. Och antar att du också har blivit hotat flera gånger. Mm. Hur är du som journalist för att våga ta debatten av fast du blir hotad till livet och så? Nej, men ibland det kan man ju vara skraj. Men den rädslan får ju inte växa in i en. För då kan man lika väl lägga av. Då är det bättre att lägga av i så fall. Om man börjar säga att jag vågar inte ta det och det ämnet, då är det bättre att lägga av. Jag försöker tänja gränserna och försöker sätta mig själv på spel och våga. Jag tycker fler ska våga ta debatten. Mod och civilkurage är inte att vägra debatten, det är att ta debatten. Avslutningsvis, och om du ska säga hur det känns nu när debatten är slut, vad tar du med dig av kvällen? Nej, men jag tycker det var bra, det var välbesökt och folk tyckte det var intressant. Sen, jag kan inte bedöma hur den var, det får folk själva avgöra. Gör du själv några åtgärder för säkerheten när du gör många kontroversiella reportage? Jag går aldrig in på det. Okej. Okay. Tack så mycket. Vi tackar Jenny Josefsson och går tillbaka till studion. Ja, stort tack Jens Lestrad för den rapporten. Det har alltså varit en ganska upphetsad debatt, har vi förstått, i Publicistklubben i Kulturhuset i Stockholm.